regnar mycket mindre nu I alla fall. Det är bara lite plött. Tror du behöver någon paraply? Åh, lasersvärd. Det var några år sedan man kunde handla såna här grejer åt han. Dark Vader, som man sa när man var liten. Den där Dark Vader. Jag brukar handla presenter åt dig här, det har jag gjort ganska länge. De har ju Harry Potter-grejer också, när du tyckte det var roligt för jättelänge sedan. Vi åkte ju till Japan första gången när du var 15, va? Det roligaste var den här stora bildskärmen som vi pekar på. Tänk när du är där. Så garvar ju bara det. Sen 2 år efter så är vi ju där igen och då är han på den skärmen. Och i de här tidningarna och i de här skivbutikerna som vi bara gick omkring och fantiserade om egentligen. Första låten jag skrev, eller ja, det var en liten melodi egentligen som jag gjorde på piano när jag var 7 kanske. Sen när jag var 12 så började jag skriva sån musik som jag spelar nu fortfarande. Det där nyhetens behag som många har när man lär sig någonting nytt och sen hoppar man till något annat. Men han tappar inte intresset. Snart är det bra på det. Ja, då satt han och övade på det där. Tills han liksom kunde det. Så har han ju varit ända sedan jag, så länge jag kan minnas. Vad kul att ni vill komma här i Ortan. Precis. Ja, precis. Slå ner den. Det blir bra. Ah, så. Ja. Hur många gånger har ni hunnit se det? Era inte egna? En enda gång. Inte en gång? Nej. Jag kollade på reprisen igår. Ja. Är du nöjd? Hyfsat. Eller är det så att man aldrig är riktigt nöjd och nej, känner man sig? Nej, coolt. Ja. Jag hinner inte känna av att jag är 17 så ofta för att jag måste alltid vara vuxen. Och jag började när jag var 14 med hela den här grejen och jag var 16 när jag lanserades i Japan. Alltså det är ju sjukt ung ålder egentligen för så här mycket jobb. Men jag ska fortfarande vara barn egentligen. Alltså att fördjupa sig mycket i något, det är han bra på. När han hittar någonting han verkligen tycker om. Vi fann ju det här med Japan och Visual K alltså samtidigt, tillsammans. Men sedan så flöt jag liksom ifrån det på något vis. Men han fortsatte. Jag är jätteglad för hans skull att ha hamnat där han har hamnat. Även fast man kanske är avundsjuk i vissa tillfällen. Ja, men det är, ja, det är naturligt. Ja. Ja. Hej! Imon var satt sig där då när min äldsta kompis sitter där I soffan. Så vi har typ aldrig bråkat tror jag under 12 år tror jag. Jag känt varandra. Sen 6 år, 12 år, shit. Grävt I samma grop, simmat I samma bassäng. Vi är lika konstiga I huvudet båda två. Sebbe är ju väldigt lik mig på många sätt. Vi har ju alltid hållit ihop och han är alltid där och stöttar. Typ första dagen jag gick sminkad till skolan eller någonting. Det kom aldrig någon kommentar från honom. Utan jag har alltid varit som jag har varit och han har alltid accepterat det. Nobody home. Vi går oftast dit där det inte är någon hemma. Ja, för det är så jävla... Det är så jobbigt när det ska vara folk överallt och ska hålla på och ställa krav. Mm. Och lukten av Magic-kort, det är speciellt. Det är inga andra kort lekar som luktar som Magic. Uno är boring as hell. Här är det liksom det är monster och det är skogar och det är magi och det är... Ja, då lägger jag väl ut den då. Om det bästa kortet I universum. Ja! Ja, jag kan ju bara säga att jag kan inte göra någonting. Kör på det. Okej, okay, ja. När vi spelade alltså mest, det var typ I 5:an. Vi satt ju och spelade med några av dem som blev The Cool Kids sen I 6:an. Det var där runt slutet av 5:an som de bara gav bort korten. Lite som ett statement att de har blivit coolare än oss. Och vi bara, tack jävlar en hel lek, den är så här. Du har liksom en 8-8, det har inte ens jag. Det var typ sådär. Och vi tackar och bockar fortfarande för att vi fick kort av dem liksom. Bara för att de tyckte att det var för töntigt. Alltså jag fick ju ingen, men det är inte för mig. Jag fick ju Emils lek. Det var ju det bästa som hänt mig. Fast det kanske inte var det bästa som hänt I 3:an, 4:an. Nej, okej. Jag ska inte överdriva. Men...
kolla även grejer du har varit på. Mm. Det här är ju en farmande för mig. Eller mamma för min del. Alltid salta pinnar. Alla år, den här skålen. Konstigt. Oj, vad liten jag var. Ja, du är ju max 7 år där då. Vad fan tar du kort på mig när jag spelar för? Här är det historiska ögonblicket där jag döper till Yohio. Ja, faktiskt. Det är det faktiskt. Mm. Här börjar min utklädnings... Att det finns en Harry Potter-bild på dig, det där kommer inte jag ihåg. Inte jag heller. Nej. När han var 4-5 så var han ju inne i en period han tyckte väldigt mycket om att klä ut sig. Och den perioden är ju inte riktigt slut än, som ni vet. Ena dagen då skulle han vara Spider-Man och andra dagen Stålmannen och Zorro. Det var en av favoriterna. Zorro var han ofta, för det var helt svart och då kunde han också leka ninjat samtidigt. Och sen på dagis så drog ju han igång, han var lite maskerad Hitler, för att han bestämde då att imorgon ska alla ha bara svart på sig, för då ska vi leka Zorro allihopa. Då nästa dag så hade ju de flesta tagit med sig helt svart då, men några hade inte gjort det. Och då fick inte de vara med och leka. Så det har varit en stor grej. Det var till och med föräldramöte om det här. Alltså det har varit maskeradförbud. Det har varit en väldigt stor grej av det där. Det här fick jag svärd. Mm? Alltid ett svärd med. Det är jättemycket riddar. Du ser ju fantasy redan då. Ja. Och här har du fantasy är ju ett sätt att fly från verkligheten som är så grå och tråkig. Det är mycket mer spänning. Jag skulle ju verkligen vilja se en ork om det fanns. Här har vi en dvärg som jag målade när jag var 9 kanske. Här har vi en liten goblin från Moria. Som ni ser så har de här runda plattor istället för fyrkantiga. Och varför de här är fyrkantiga, det är för att man sätter dem i formering så här. Så blir de som en unit. Sådana serier som jag tycker om mest är egentligen sånt som tjejer ska läsa. Så kallad shoujo manga. Typ chick flick i mangaform. Ni ser ju, det här är till för tjejer liksom. Det ska vara en snygg kille på framsidan. Det där skiter i, men jag tycker om romantik. Det är därför jag är väldigt romantisk. Hej. Har ni inget att göra efter skolan? Vill ni umgås? Är det det ni menar? Ja. Okej. Okay. Jag kommer alldeles strax. Ja, hej. Prata inte klarspråk den där Sebastian. Du behöver bara röra på stämband, det hjälper fan med den hjärnan. Skit. Matte är det värsta jag vet. Skönt att jag slipper. För att nu kan jag plugga saker som jag tycker är intressant på fritiden. Jag sitter och pluggar språk och kvantfysik liksom när jag har tid. Ja, men jag kan ju ingenting. Jag kan ju inte lära mig själv. När mina kompisar sitter och pluggar, det är en sån stor kontrast. Det är två helt skilda världar. Nu har vakterna kommit. Kolla jag hyr. Får du personlig eskort? Men inte här till skydda dig. De här får slå ner dig. Det borde ju komma ganska mycket folk. Det har ju märkt på Instagram och så att det verkligen har eskalerat uppåt med followers och så. Men det är Sundsvall, det är min hemstad. Det är lite jante och sådär, så att man vet ju aldrig. Nej, jag tänker inte gå första jävla bistur. Det finns ju optiker här. Men de har inte circulenses, de har bara färgade. Då får jag bara en annan ögonfärg. Men kan du inte tvätta Nicoles typ med tvål? Om jag får ögoninformation kommer jag till. Men du får inte om du har. Ja, men visst, jag blir blind. Jag vill lite senare för att linserna var borta. Och det är ju halva locken, så det går inte att köra utan. Så. Men jag tror det löser sig. Det var så mycket folk i min hemstad som ville se. Och det hade jag aldrig trott. Jag fick en sån chock. Man hade väntat oss att det skulle bli mycket, men det här är ju... Ja, det är helt otroligt. Tusen gånger! Det är fint. Jag hade aldrig förväntat det här faktiskt. Jag är helt chockad själv. Jag
Jag älskar allt med honom. Ja. Jag är otroligt stolt. Det går inte att beskriva. Alltså, det blir pumpa. Herregud. Kan inte jag vara en metalartist eller vad? My world, brown vicious, white girl team full of bad bitches, drugs gang, men's zone, I see hope for my country on, G shit, what you ain't, 6-4 dip with a candy paint.